antar det ganska mycket. Ja, precis. Jag har inte kommit med mig. Nej, du ska ut och titta på det. Ja, det lätt udda sak, men han flög ju rätt fint ser det ut som. Ja, faktiskt. Rikshemlig. Det var ingen stor motor igen heller. High quality Chinese product, high model. Samma med reglage. Designed and built by Tommy Persson.
Och den är lätt att se i alla fall. Ah, flygande gräsmatta. Jag vet ju inte om det är podden. Kan du inte sätta en tejp eller något som du vet det? Har du lamporna då? Den har haft olika färger. Det är årets julklapp. Höjden är båda de. Det är både höjd och fel. Att det ska olika färger. Och så den som ligger så i sidan. Du kör på skjuten platt så ut så att du kan flyga. Nu är det klart. Du är så jävla. Det finns ingen som håller en rad som tror att titta på den. Nej. Jag kan ta ett kallt. Jag kastar på mig. Landa. Jag ska mest få med din tröja här då. Ser du den? Ja. Koncentrerad Per. Ja. Känns det att flyga såna här fina Kyosho-maskiner då? Kyosho? Det är en man det går. Det är äkta Kina-modell. Den är sjukt bra modell det här. Vad är för märke, sa du? Malibu. Han är... Jag annonserar väl ni om också? Nej, jag ser... Han brukar vara överallt. Och ni kanske inte har den då? Jag har inte en aning, jag har... Det här är den bästa modellen just nu. Sjuk modell. Motor. EP 1804. Ack. EP 250. KS Desire. Den minsta Desiren alltså? Ja. Servon då? Demon i detta fall. Men 5 gram så var det man valt sig. Kolla min sladdande sväng. Helikopternas fel. Så. Jaha, då ska vi se här. Motorn var en 1804 EP. Och en 843 GVS. Ja. Och en Desire 360 är det. Den där är nästan onödigt stor. Ja. Nästan. Den flyger 7 minuter med 250. Det var en Malibu F3P. Ja. En bra julklapp. Mycket fin julklapp. Väldigt fin. Och där köper man den fast det är upp och ner just nu. Ja, jag ska visa den rätt vän. Så. Så, titta.
Ni som vill ha en fin julklapp, Malibu F3P Auto Partner. Komplett paket. Ja. Tack. Det säger de varenda jävla gång. Ett meddelande från sponsorn. Med båda. Jag ska skriva upp ditt namn på då. Det är helt enkelt. Hur går det, Henry? Jo då, som det. Men? Nej, inget fel. Har du inte flugit än? Jo. Det är fortfarande hel. Ja, jag vet. Men här är Emils. Ja. Emil. Som nytt fast. Det är inga stora grejer, men de finns där. Det är lite smått alltså. Ja. Men du, vingspetsen här då? Ska det vara sådär? Det är Emil också. Det var här sist förut. Det funkar ju. Det är lite modifierat bara. Det är brorsan, typ är brorsan alltså. Det är liksom trimmet. Dra in vingen nu. Nej, det har ingen blåst. Vad är det här då? Har du VIP? Är det VIP-room här? Gubbjävlarna går ju på mina modeller hela tiden. Jaha. Henry? Kan bara apelsin då. Nu kommer trollkorren ut i rummet och du kommer att ler. Vad är det som har skett? Do not kiss and tell. Vad gör ni här inne då? Ingenting här. Va? Ja, vi har kärnkraftverket där. Kärnkraftverk, jaha. Mm-hmm. Hangaren, inspridd. Mm-hmm. För lunch. Ja.